Medan människa lev, gira kär. Hon ritar ma upp i vera schatje sa skrej. Henna ge jig, gärna ger i fens i sig sola. Jola ger del för att i ska ha nånting stapa. Ger i värta fens är bara jig, alltså det näder. Livstram lennes kring om mig. I gerai tre. Oläckligt kärut ge människa medan hon lev. Men hon här och in i sina en lillfärl som seg. Vad förmån här människa av livet? Hon ger som koerna fara av hjärtren. Hon var ute gent. Hon jagar bara vinna. Hon ger som jägarn. Hon ger feig. Den lillfärl, han seger som här ger. Ni de elände ska människa, ni de kärlan, ni de jorda. Och här sker en del in i sina, som där serapen kom din sandrutan. Här är som enkling sarja. Men snart rita upp seater, mat hon än har balmet sig av bagne. Säven sprang in i bröstet och människa ger som en fraudutall. Alltså som ägeln där åkern. Belsassar hette en konung i Babylon. Han var så stor och pase att han hade guldringar där i ära, näsan och nedre slipen och allomstads. Han var så viktig att om nägen rake sig en upp i öga vart en dreppe. Han var så i taxen att han hade 1000 kvinnor där i sänga. Han var så kärut att han stod där han skit. En kväll hade en gäst på. Det var 1000 storkära. Av dem ette gräsbuken av dråk sötvine snarare följt vore dem. Av kvinnen danser för dem. Av dem bort brännosnirte. Av mest saup en belsassar. Han vart gaudet som en spelkäder. Se beskänkt av storsajen varten att han trodde sig vara konungarnas konung. Eller till och med he att han trodde sig vara gud. Och han lette dem taga fram guldkärla bort i sjöfornie. Här var koppa av skalen som färnhans, en Nebukadnessar, hade stöle bort i Jerusalems tempel. Här var kärla som bara Gud fick drick bort i. Det var regnig gulle. Att de tog sig av suppe, av togskratte, av garnet sig i fylla. De sjunger ovetuvisen, av stampe takta. De visste inte att Gud var olyckligt grantyckt i fråga om kärelasin. Av mitt i alltihop. Mitt i de skreje av suppe. Att skapa och gala och hangla vid kvinnen så kommer ni fram ett finger där av väggen. Här var bära ett finger och här skrev där av väggen. Då slutade de sjung av stamptakta att de ställt fra sig supkärla som Gud ville hava åt. Och här var töst som ni gräva. Han belsassar sig här. Jämmersta ligen, säger storbarna fingre där av väggen. Hejer är fejgmärk. Och han får hurves av skacker sig gullringa av grannlaten han hade och passer regnt som tjuker. Han vart slekalig där i varenda lea klitvit upp i öga. Knän han skrapplig som en skackelträ. Ja, de tog dit spatkärlingen. Av siara som skulle ty skrifta där av väggen. Men de skakade bara upp av skalla av grint ill och sa att hädarna gar inte läsa här grekiska för oss. Fast där kommer ni för mora hans belsassar att det fanns den siar som var mer förevis av synsk än all de näder. Han hette Daniel och var barnfödd i Israels land. Och Daniel kom dit
Sågen ju genast vad herr Gud hade skrivit vid pekfingret. Det var inte först gången Daniel såg Guds ord. Han kände åt hans tiden hans. Häddarna ger inte grekiska, sa han. Hej Reinebonska. Åten Belsassar, sa han. Vill du verkligen veta vad det står? Du ska få en guldkedja om du läser för mig, Pjauten Belsassar. Du får skylde själv, sa han Daniel. Men en guldkedja vill inte ha vad dem skrammar sig olyckligt. Ja, du skackar inte, sa han Belsassar, upp att det skulle gulla inte skrappel. Sanna stae, sa han Daniel. Mene tekel, ofarsin. Men en Belsassar var ju likvis. Vad betyder skrarten? Sanna ska ett tydes, sa han Daniel. Du gör vög upp en våg. Av onda sig enkeli du ger. Du är hängd i bismarn. Av bismarn är rörtes inte ens en lillpilla grut. Du gör höven i en vågskål. Och du gör jättare än en flöskit. Vem var det som skrev hade den där vägen? Sa han Belsassar nu grinten. Här var Gud, sa han Daniel. Här var vår herre Sebaot. Han ger sådana ibland. Han rit ut fingrar och skriver om henne antingen han tyckte vi borde ha fått veta. Att den Belsassar hårt hädda fejsen ihop som en bort i like abbar pöppel. Att garsfolket fing bäran uppe trapporna läggen dit i sänga. Han var uppgiven och enkelig som ett spena barn. Om natta, sedan ett samne av. Ja. Da kommer ni två storbarna kära bort i vakta hans adreppen. Den bo som frau du talla. Dem kände att nägen gattjärarne. Han var feig. Han skulle ni de jorda. Han var ju brann och kvedu. Av dem skåropen att ro ut tarma hans. Av dem bo lång som rävgärn ut i en 50-famens väv. Av dem dro tarma ut bort i sängkammaren och ner trappen av görningssalen och kammaren och köket. Av utgörning farstun och ut av bron. Av dem sjunga och stampa takta med av dem slitta att ro. Av dem kommer ytor om döra bäcken. Först då dödde Belsassar. Gauen skrattet av toke foll. Mene tekel ofar sin. Medan människa lever av oläckligt kart. Hon rit arma upp i vera, schatjes av skrej. Hon tror att hon är rävträ som livstran lännes kring om. Vad ser jätteföl vara? Vem kan leva hela livet som en flöskit? Vem kan vara fejen att vara som jägarn och kräka? En bort i like jabbar pöppel, han skär inte upp när han ser. Och han far inte upp när vill är bra. Han som fis ihop för skacker och i gussor, han här inte långt kvar. Nej. Upprätt av kärut av viktiga i taxen, av stinn och säven ska människa vara. Hon ska vara som frau du talla, av ägande raken. Och hon ska sjunga stamptakta medan hon gör vad hon gör kära. Sjunga stamptakta. Sjunga stamptakta. Fast sist ordet ger ändå givet och på bondska hejte. Mene tekel ofarsin. Amen.